30 426 hon kan bli Miljöpartiets nya riksdagsledamot publicerat 14 september 2018 klockan 16.12 inrikes. Genom flest personkryss i hela Göteborg kan somalien Leila Ali Elmi bli Miljöpartiets nästa riksdagsledamot. Hon kallas för en doldis, eftersom inte ens högt uppsatta företrädare i hennes eget parti har träffat henne. Gilla artikeln på Facebook. Med en intensiv personvalskampanj har Leila Ali Elmi, som kandiderar för Miljöpartiet, lyckats få flest röster i hela Göteborg. När 279 av 351 valdistrikt räknats har hon fått 6,8%, mest av alla miljöpartister i hela kommunen. Enligt att skulle siffran stå sig i sluträkningen, kan hon se fram emot att sitta i riksdagen i Stockholm. Leila Ali Elmi är dock så pass okänd att inte ens vissa ledande personer i hennes eget parti har träffat henne. Leila har jag faktiskt aldrig träffat, säger partiets politiska sekreterare och kommunikatör i Göteborg, Helena Munter, till GT, som kallar kandidaten för en doldis. Märkligt. Partiets politiska sekreterare har alltså undgått den gröna gräsrotsrörelse som lyft fram Leila Ali Elmi, skriver Ivar Arpi i en kommentar på Twitter. Leila har jag faktiskt aldrig träffat, säger partiets politiska sekreterare och kommunikatör i Göteborg, Helena Munter. Märkligt. Partiets politiska sekreterare har alltså undgått den gröna gräsrotsrörelse som lyft fram Leila Ali Elmi, Ivar Arpi, Ali Elm stod långt ned på MPs riksdagslista, på plats 21, men eftersom hon fått så många personröster, ser hon alltså ändå ut att komma in. Jag vill vara med och skapa ett samhälle där allas lika värde är en självklarhet och arbeta mot rasism och diskriminering, skriver hon i en kommentar till TT. Att hon inte är så känd är kanske inte så konstigt, eftersom nästan alla hennes politiska inlägg på är skrivna på somaliska. Jag ber dig att dela min sida, säger hon på somaliska i ett enligt Google Translate. Hon har dock även släppt en valfilm på svenska via sin. Där säger hon bland annat att invandrare som bor i förorten ska ha tolkningsföreträde till vad som sker där. I ett annat klipp på YouTube syns hur hon inför valet knackar dörr hos invandrare. Enligt sidan väntas Leila Ali Elmi bli inröstad tack vare alla östafrikanska invandrare i Angered. Läser Somaliland Press, som menar att hon sannolikt kommer att bli framröstad av östafrikanerna i Angered. Ivar Arpi, @ivarpi.